I den här bassängen kommer det hända massa kul under mässan. Vi kommer ha Rock som är världsmästare i jetski. Vi kommer ha Carl Jakob på flyboard. Och det kommer bli otroliga shower. Det kommer bli världsrekordförsök i antalet backflips på jetski. Och ni kommer också få pröva på stand-up paddling, kano och kajak. Det kommer bli superhäftigt från onsdag till söndag.